Lotta Engbergs ödesbesked till svenska folket, då drar hon sig tillbaka för gott, så länge jag. Hon är en av landets mest älskade programledare med bland annat Lotta på Liseberg och Bingolotto. Nu är hon inne på sin 11:e säsong med Bingolotto, men alla fruktar den dag då hon tackar för sig. I en intervju med Aftonbladet ger hon besked om sin egen framtid. Jag säger som jag alltid svarar, säger hon. Hon har betat av ett par kollegor under sin tid på TV4, SO7:ans spel- och underhållningsprogram Bingolotto. Bland annat har hon lett programmet ihop med Agneta Sjödin, Stefan Odelberg och sedan en tid tillbaka med Daniel Norberg. Oavsett vem hon har vid sin sida är Lotta Engberg, 60, en superstjärna och ett riktigt proffs. Många Bingolotto-fantaster där ute i stugorna är nog oroliga för att artisten och programledaren ska ledsna och säga upp sig. Frågan alla ställer sig är hur länge hon vill, orkar och kan vara kvar på kanalen. Lotta Engberg om kollegan Daniel Norberg. Hennes tidigare parhäst Stefan Odelberg fick inte något förlängt kontrakt av TV4. Det öppnade för att ta in en ersättare i form av komikern och youtubern Daniel Norberg. Lotta Engberg säger i en intervju med Aftonbladet att hon trivs i hans sällskap. Han är en ljuvlig 33-åring, en allkonstnär, det är väl skäggväxten som inte är igång bara, säger hon om sin nya arbetskompis. Åter då till frågan om hur hon ser på sin egen framtid som programledare för tittarklassikern Bingolotto. Så länge kommer Lotta Engberg att jobba. Till Aftonbladet säger hon att hon är öppen att fortsätta ett tag till, så länge hon är önskad. Jag säger som jag alltid svarar, så länge jag tycker att det är roligt och publiken tycker att det är roligt, säger hon till tidningen. Hon medger också att det hänger lite på att man har hälsan i behåll. Och så länge man orkar. Jag har ju fyllt 60. Jag är ju snart pensionär, säger hon.